Under 1800-talet byggdes många av Ölands kyrkor om, eller så byggde man nytt. Så skedde bland annat i källa. Bebyggelsen hade under 1800-talet flyttats från hamnen till längre in på ön invid den allmänna landsvägen. Efter att ha driftat olika förslag enades man till sist under andra halvan av 1880-talet att låta bygga en ny kyrka i byn Vi. Två förslag till en ny kyrka uppvisades vid nästa nästa kyrkostämma 1885. Det ena utarbetat av ingenjörsbyrån Hultqvist och Axel i Mönsterås. Det andra av Ludvig Pettersson vid Överintendentsämbetet. Men det verkar som om denna andra ritning är en omarbetad version av den första. Man stannade ändå till sist på den första ritningen eftersom församlingen tyckte att Överintendentsämbetets förslag med fogade murar var för kostsamt. Uppförandet gick sedan ut på entreprenadaktion. Det lägsta anbudet som slutade på 19 650 kronor lämnades av byggmästaren C.E. Karlsson i Ronneby. Men innan arbetet hade påbörjats lämnade byggmästare Karlsson Sverige efter att han överlåtit kontraktet på ingenjör Johan Axel i Mönsterås. Kyrkan som kom att invigas 1890 byggdes dock åt ”fel håll” så att säga. Vanligen har kyrkan ingången och tornet i väster och koret i öster, men här är det tvärtom. Anledningen att ingången hamnade i öster var helt enkelt att huvudvägen då gick på den sidan av kyrkan. Församlingen hade inför bygget av den nya kyrkan ansökt hos Vitterhetsakademin om att få riva den gamla för att använda sten till nybygget. Vitterhetsakademin sade dock nej, men i stort sett samtliga inventarier fördes över till den nya kyrkan. I tornet hänger det två klockor. Storklockan i gjuten 1888 och lillklockan året efter, båda av Johan A Bäckman och kompani i Stockholm. Det sägs att den medeltida klocka, som var en av 14 kända Sankt klockor i landet ingår i den nuvarande lillklockan. Denna klocka ska ha haft en väldig klang och hörts en mil ifrån kyrkan. Fram till 1970-talet delades koret av sakristian med en skärm. Den vägg som då istället sattes upp fick dekormålningar med ”Händelser ur Jesu liv” med korsfästelsen och gravläggningen som centrala teman i motiven. Målningen är skapad av Lars-Olof Welton, som bland annat även gjort scendekor till Dramaten i Stockholm. Han finns också representerad på Nationalmuseum. År 2000 tillkom lillkyrkan belägen under orgelläktaren, en vägg till större delen i glas avskiljer det mindre rummet från det stora kyrkorummet. Do-punten av röd polerad kalksten har på kuppan initialerna på det som donerade funten till kyrkan vilka står för Mons Anders i Vi och hans hustru samt årtalet 1668. Det tidigare altarskåpet står nu på korets västra sida. Det är ett nordtyskt arbete från 1400-talet, där jungfru Maria flankeras av den gamla kyrkans skyddshelgon Sankt Olof tillsammans med Maria Magdalena. Altarskåpet är sammansatt av delar från olika skåp. Dena och det äldre av dessa båda omfattar det nuvarande skåpet som Sankt Olof och Maria Magdalena och är troligen utfört i Kalmar på 1460-70-talet av samma man som utför Sankt Petrus-skåpet i Högby. Madonna-bilden som står i mitten är eventuellt ett arbete av lübeckaren Johannes Stenrat. 1821 beslöt församlingen att låta Peter Lundgren, som då målade i gamla kyrkan att även renovera tavlan. Även processionskrucifixet är från 1400-talet och renoverades 1934 av Sven Wahlgren på bekostnad av Dr. F. Joikinen i Helsingfors. Predikstolen som troligen är tillverkad på Själland är från 1600-talet Bokstaven N är genomgående spegelvänd i den latinska texten på predikstolen, som målades 1888 då den sattes upp i den nya kyrkan. Den var först placerad i sydvästra hörnet men flyttades 1934 till sin nuvarande plats samtidigt som den nuvarande trappan kom på plats. Också de gravstenar som finns i kyrkans golv är överflyttade från Källa gamla kyrka. Här finns ett votivskepp i form av en korvett med sju kanoner på var sida, fregattriggat utan segel. Votivskeppet som har namnet Anna var en gåva till den gamla kyrkan 1868 av Olof Peter Nilsson i Höganäs. 1878 noterades det att skeppet hade fallit ner, men det renoverades några år senare och hängdes åter upp. Ljusbäraren är tillverkad av Stanley Nilsson från Långerum som tillsammans med sin maka Inger skänkte den till kyrkan 1995. 1892 fick kyrkan en orgel byggd av Carl Elfström i Jönby med en fasad från samma av arkitekt Ludvig Pettersson. Orgeln byggdes om i början av 1970-talet.